Hej, det pågår fantastiska saker här bakom dig. Vem är du och var kom du ifrån? Jag heter Caroline Osmin och kommer från Nyckelviksskolan. Går en utbildning inom arkitektur och design. Och det här är ett projekt som vi har gjort allihopa. Vi är 16 elever i klassen och då fick vi göra en skulptur kan man väl kalla det. Var en lamparmatur som då skulle hänga utöver borden här. Så ikväll när den stora festmåltiden med prisutdelning för Matverk 2015 är, då sitter alla under de här fantastiskt fina konstverken. Precis, det stämmer. Som dessutom kommer att lysa. Ja, det är ju som sagt en lamparmatur, så det är ju ingen lampa installerad i, utan vi har fått sätta lite olika belysningar av andra slag, ljusslingor och sådär, och fuskat lite. Men det blir ganska häftig effekt. Mm. Ja, de är verkligen fina. Vi har ju en här bakom oss. Vad symboliserar de, eller är det bara dekoration eller föreställer det något? Det känns ganska organiskt. Eller servetter kanske? Vi fick varsitt föremål. Ett litet kuvert fick vi. Alla fick olika då. Och så i det här kuvertet så låg det då någonting ätbart. Så man kunde få en liten bit torkad svamp eller en tagliatelle. Jag fick en skumtomte. Och sen så skulle man då inspireras av det här, så att det var ju just inför temat då, gastronomiska samtal och sådär. Så har vi gjort en liten skulptur så att säga. Och du fick skumtomte? Jag fick en skumtomte, ja. Hur kändes det? Lite luddigt i början, men så fort man började skissa så kom man på liksom lite nya idéer. Och det var en kille i klassen till som fick en skumtomte och... Våra lamparmaturer är ganska lika fast ändå väldigt olika, men vi har liksom utgått ifrån samma tanke så att säga. Mm. Det är otroligt spännande och kommer verkligen tillföra någonting här under middagen, känner jag i alla fall. Så. Ja, jag hoppas det. Att det kan bli ett litet rum i rummet så att säga. Det tror jag absolut, så tack jättemycket för er medverkan. Tack själv. Tack. Tack.